Svedisk skärps. Imperfekt. Jag talade. Jag skrev. Jag körde. Jag älskade. Jag gav. Jag log. Jag tog. Han talade. Han skrev. Han körde. Han älskade. Han gav. Han log. Han tog. Vi talade. Vi skrev. Vi körde. Vi älskade. Vi gav. Vi log. Vi tog. Futedröm. Jag kommer att tala. Jag kommer att skriva. Jag kommer att köra. Jag kommer att älska. Jag kommer att ge. Jag kommer att le. Jag kommer att ta. Han kommer att tala. Han kommer att skriva. Han kommer att köra. Han kommer att älska. Han kommer att ge. Han kommer att le. Han kommer att ta. Vi kommer att tala. Vi kommer att skriva. Vi kommer att köra. Vi kommer att älska. Vi kommer att ge. Vi kommer att le. Vi kommer att ta. Presens. Jag talar. Jag skriver. Jag kör. Jag älskar. Jag ger. Jag ler. Jag tar. Han talar. Han skriver. Han kör.
Han älskar. Han ger. Han ler. Han tar. Vi talar. Vi skriver. Vi kör. Vi älskar. Vi ger. Vi ler. Vi tar. Jag kan acceptera att hon lade till det. Vi erkänner det. De rodde honom. Jag kan hålla med om det. Hon tillåter det. Vi meddelar det. Jag kan be om ursäkt. Hon visar sig idag. De ordnade det. Jag kan komma imorgon. Hon kan fråga honom. Hon tillägger att vi anfaller dem. De undviker henne. Jag kan baka det. Hon är lik honom. Vi slog det. De blev glada. Jag kan börja med detta. Vi lånade pengar. De andas luft. Jag kan ta med mig det. Jag kan bygga det. Hon köper mat. Vi beräknar det. De bär det. De fuskar inte. Hon väljer honom. Vi stänger den. Han kommer hit. Jag kan jämföra det. Hon tävlar med mig. Vi klagar på det. De fortsätter läsa. Han grät över det. Jag kan avgöra nu. Hon beskrev det för mig. Vi är oense om det. De försvann snabbt. Jag upptäckte att hon ogillar att vi gör det. De drömmer om det.
tjänade. Han äter en hel del. Vi uppskattade det. De kom in här. Han undkom det. Jag kan förklara det. Hon känner också så. Vi flydde därifrån. De kommer att flyga imorgon. Jag kan följa efter dig. Hon glömde mig. Vi förlåter honom. Jag kan ge henne det. Hon går där. Vi hälsade dem. Jag hatar det. Jag kan höra det. Hon föreställer sig att vi bjöd in dem. Jag känner honom. Hon lärde sig det. Vi går nu. De ljög om honom. Jag kan lyssna på det. Hon förlorade det. Vi gjorde den igår. De mötte honom. Jag stavade fel. Jag ber alltid. Hon föredrar att. Vi skyddade dem. De kommer att straffa henne. Jag kan lägga den där. Hon kommer att läsa det. Vi tog emot det. De vägrar att tala. Jag minns att. Hon upprepar att. Vi ser det. De säljer den. Jag skickade det igår. Han rakade skägget. Det krympte snabbt. Vi kommer att sjunga den. De satt där. Jag kan säga det. Hon gör av med pengar. Vi led av det. De föreslår att. Jag överraskade honom. Hon tog det. Vi lär upp det. De berättade för oss. Hon tackade honom. Jag kan fundera på det. Hon kastade den.
Vi förstår att... De vill att... Jag kan ha på mig det. Hon skriver att... Vi talar om det. De har det. Jag såg det. Jag kommer att prata om det. Han köpte det igår. Vi avslutade det.